Samlats till middagsbön och vi inleder med sång 90 och det till C-häftet. Lyft era ögon och händer åt Herren. Lyft era ögon och händer åt Herren. Lyft Saltaren 86 och säger som och använder sång 29 som omkväde. Jesajas bok, det 48:e kapitlet. Hör på mig, Jakob, Israel som jag har kallat. Jag är Gud, jag är den första och den sista. Min hand lade jordens grund,
min högra hand spände ut himlen. När jag kallade på dem stod det där. Samlas nu alla och lyssna. Vem av de andra förkunnade detta? Att den som Herren älskar ska utföra det han vill mot Babylon och Kaldéens folk. Jag sa det. Jag kallade honom, jag sände honom och gav honom framgång. Kom till mig och hör detta. Sedan allt började har jag talat öppet. När något skedde fanns jag där. Nu har Herren Gud sänt mig och hans ande. Så säger Herren, din befriare, Israels helige. Jag är Herren, din Gud, som ger dig nyttig undervisning och som och leder dig den väg du ska gå. Om du ändå lydde mina bud, då skulle din lycka bli som en flod, som havets vågor din framgång. Din avkomma skulle bli som sanden, dina ättlingar som sandkornen. Ditt namn skulle inte utplånas, utan alltid stå inför mig. Lämna Babylon, fly från Kaldén. Berätta det med jubel, förkunna det och låt det bli känt över hela jorden, att Herren har befriat sin tjänare Jakob. Det behövde inte törsta när han förde ut dem genom ödemarken. Han lät vatten flöda ur klippan. Han klöv klippan så att vatten strömmade fram. Där slutar läsningen och vi går in i en stunds tystnad med sång 117. Thank you.
Vi ber vår förbön för kyrkan, oss själva och hela världen och använder nummer 64 som omkväll. Utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Jesus Kristus, när vi frestas att överge dig, ber du i oss. Och du visar oss en väg ut ur mörkret, när vi lever av ditt ljus. Herren, den allsmäktige och barmhärtige, välsigna och bevara oss. Amen. Vi sjunger sång 54. Thank you.
gå i frid.